innan vi drar igång videon, tänkte bara visa er det här ryggskyddet som jag köpte, som jag har skrivit att jag rekommenderar typ er att köpa. Gör inte det, för det här är andra säsongen jag haft den, och i början av den här säsongen, så när man ska liksom, den har varit bra, den liksom funktionsmässigt jätte, alltså supernöjd, men alltså jag kan inte fästa den längre. Den bara lossnar. Har jag skinnjackan på mig så kan man liksom fästa den någorlunda, och sen är ju det under jackan, så det funkar ju, men ibland åker jag ju bara alltså typ en jacka över ryggskyddet, och då kanske inte håller lika bra. Men så det här cardboardbandet, I don't recommend. Den, jag vet inte, om det är någon som vet hur man kan fixa det här, let me know. Det funkar, alltså man måste hitta typ ett bra läge, men det lossnar ganska lätt. Välkomna till en ny video, tänkte snacka lite skit helt enkelt. Och ni har säkert förstått vad det här kommer handla om. Titeln säger ju ganska mycket. Och hämta något att dricka, jag dricker lite te. Det här är Lipton karamell vanilj med lite honung, rekommenderar starkt. Så slå er ner och titta på den här videon då. Innan jag börjar snacka om själva ämnet, tänkte prata lite om en grej som hände, ja, det här var ett tag sedan, det var kanske en och en halv, två månader sedan. Skulle hjälpa en kompis köra sin MC till Västerås. Han bor i Stockholm. Hade ingen som kunde köra hojen till Västerås som fanns, som man skulle köra upp med. Så jag hjälpte han, vi åker dit. Han skulle köra upp för mellankörkort då. Vi åker dit, vi kommer dit, så är det en kille som kollar på mina YouTube-videos som också ska köra upp. Hassan, om jag minns rätt. Jag vet inte om man kan kolla på det här, men jag tror det var hans namn. Så han skulle köra upp. Jag snackade lite med han, men hans hoj hade fått punktering på väg till körprovet. Så han höll på att liksom fixa med sin MT-09 och försökte lösa den där punkteringen. Och sen så, jag bara chillade och väntade på liksom, när kompisen skulle göra körprovet. Och sen frågade Hassan mig, han bara, men skulle du kunna köra för, efter man har fixat den där punkteringen, de hade köpt någon grej från macken, alltså såhär, någon tillfällig lösning. Så måste man åka med den en stund för att, jag vet inte, för att det ska liksom sätta sig. Så jag åker med liksom MT-09. Jag har kört en MT-09 med polares för 2 år sedan. Lite riktigt nice hoj faktiskt. Så jag kör en liten sträcka. Kommer tillbaka, ser det då liksom såhär, det de har försökt fixa däcket med, det har liksom läckt ut massa, och det såg inte bra ut. Jag sa shit, alltså, jag kommer inte kunna köra upp med det här. Så vi har på att snacka lite om att säga, men ring till Västerås trafikskola och kolla om de kan liksom så här, du kan åka och hämta den där eller någonting, sen lösning. Men det slutade ändå med att han inte skulle få köra upp för körprovet oavsett, för han saknade knäskydd. Så han hade alla skydd förutom knäskydd, alltså i sina Kevlar jeans tror jag han hade. Så han fick inte köra upp, så även om, så det var otur och sen var det, alltså knäskydd. Men alltså, vad är sannolikheten att du får punktering alltså precis innan körprovet? Jag vet inte. Men även om han inte skulle fått det, skulle han ändå inte få köra. Något att tänka på, att ha med alla skydd, alltså inklusive knäskydd då. Till er som har körkort, ni vet ju redan om det här, till er som håller på att ta körkort, om ni har varit ute i trafiken så har ni märkt av det, att motorcyklister hälsar på varandra när man åker förbi varandra. Och varför gör man det? Jo, det är en riktigt bra fråga som jag har lämnat mig sömlös flera nätter. Nej, men det, ska vi helt ärligt, jag har inget rakt svar. Det är väl bara det är community, och du kommer känna av det när du skaffar MC. Att du kommer börja snacka med allt och alla, alltså du står parkerad, det kommer komma någon som börjar snacka om MC. Så ja, men jag kör det här, alltså du kommer träffa, det är en stor familj kan man säga, kind of, inte familj men en stor gemenskap. Och skulle du liksom få punktering eller skulle du få hamna någon problem vid sidan vägen, stor sannolikhet att andra motorcyklister kommer stanna också för att hjälpa dig. Vice versa, alltså du hjälper andra motorcyklister, hoppas jag. 100%. Kommentera gärna flera så anledningar, jag vet inte, men det finns vissa som kanske inte hälsar tillbaka. Harley Davidson. Nej, men driver. Men det kommer att hända liksom, och då gäller det att du jagar dem. Nej, men inte riktigt. Det finns vissa som är, jag vet inte. Jag vet inte varför de inte hälsar. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. Ja, jag skulle säga 9 av 10 hälsar tillbaka. Ibland händer det att man råkar hälsa på, vinka upp till mopeder. Vilket jag aldrig gjort. Jag vet inte, men det finns folk, jag har hört. Fett stilt. Sen så en annan grej. Att man varnar för poliser.
Och det här är någonting som är kontroversiellt. Nej, men det är inte riktigt. Inte så. Och det är basically bara ja, varna för polisen fram eller bakom eller whatever. Alltså om man ser en motorcyklist och det är genom att klappa på din hjälm lite så. Och om inte du visste det så vet du det nu. Att om du ser en motorcyklist som klappar på din hjälm så är det för att det är en polis förmodligen så alltså längre fram. Så bilar också. Bilar varnar ju varandra genom att använda helljus. Att stänga av, liksom, blinka med helljuset lite. Och egentligen, jag tror det är ju, alltså, du får inte göra så, men det går ju inte att bevisa att du, liksom, jag brukar ju ta ner, alltså min hjälm, så att liksom trycka ner den i huvudet lite, för jag är ju högtalare, två, så att de kommer närmare örat eller något. Så jag brukar ju göra så här, trycka på hjälmen ändå. Eller när du kör bil, alltså vad säger att du inte, du kanske kommer åt, alltså det går inte att bevisa på det sättet. Men det är någonting att tänka på, så ser du någon göra så här så är det förmodligen för att det är polis framför eller bakom eller någonting sånt där i området. Så bara tänka på det, ja. Det är det, och på tal om poliser. Det finns tydligen civila MC-poliser, jag hade ingen aning. Jag märkte det för 2 år sedan. Jag vet ju att det finns civila bilar, alltså poliser, men det finns civila MC-poliser. Det var, jag körde längs Folkungsgatan tror jag. Folkungsgatan, eller någonstans som är på plats i alla fall. Och så var det en polisbil som hade stannat en bil framför och jag åker förbi och då ser jag den. Helt svart, jag vet inte exakt, men det var en sporthoj, alltså inte en supersporthoj med liksom blåljus på. Jag hade aldrig gissat att det var en civil polis om inte blåljusen var på. Jag bara, what? Finns det civila MC-poliser? Jag hade ingen aning. Så tydligen så gör det, alltså jag har aldrig blivit stannad av varken MC-polis eller civil MC-polis. Jag har blivit stannad av vanlig polis, men det var för 2 år sedan, inte det här året. Det var ändå sjukt att se sporthoj, fett kul att jobba som civil MC-polis och köra sport, supersport, få pengar för det. Ja. Jag glömde nämna en grej, när det kommer till civila poliser. Förut så kunde man, eller jag kunde i alla fall, se ungefär, ja men det här är en civil polisbil. Man ser lite ljus där nere, på regskylten, de brukar inte ha någon reklam. Du vet att det brukar stå typ så här med Volkswagen, Hammarby, alltså, eller det brukar vara en liten list alltså, så här på någon så här, ja men företag eller vad det är man kör bilen. Reklam. Civilpoliserna brukar inte ha det, men nu så har civilpoliser det och jag kan inte säga vilken som är inte civil och är liksom vanlig personbil. Så det är jättesvårt. Alltså jag vet inte, förut, det sidospeglarna, det brukar vara en extra grej där eller de brukar ha, ja men man brukar kunna se det alltså på alltså Volkswagen, alltså på Passatbilarna och Volvo XC liksom. V70 och så vidare, men nu är det jättesvårt att se, veta vilka som är civil och inte liksom, inte det. Men kommentera gärna nedan om ni brukar kolla och vad ni brukar kolla efter. Men det ska inte vara någon konstfara ändå, för jag hoppas ni alla kör fint och sansat. Ja, tillbaka till den här hälsa-grejen, alltså det är, jag vet inte, jag kommer ihåg när jag började ta MC-körkort och när man började hälsa på så man kände sig så cool, i alla fall jag kände mig riktigt cool, jag bara okej. Okej. Gang. Gang. Om ni inte är med i Facebookgrupp eller Kurs & Company, om du bor i Stockholm och köra eller har frågor gällande MC, jag tror det var någon som höll på att ta körkort som tog körkort, så kan ni ställa lite frågor där också. Det är chill att bara sitta här och snacka och ha lite MC-videos rullande och så har ni några frågor eller vill ni se något speciellt, kommentera. Hur som haver, det var allt för den här gången. Lämna gärna en like, lämna en prenumeration, lämna en kommentar, lämna en liten emoji. Charlie.